Jag heter Elsa Maria och jag är volontär här i Klara kyrka och jag har varit här i nästan exakt 16 år. Jag klev in här den 30 december 2002. Och att jag kom hit, det var en... Jag hade varit sjukskriven, långtidssjukskriven för utmattning. Och under den här perioden så fick jag samtal hos en läkare. Och vid ett tillfälle så sa han till mig, när jag berättade om min långa sökarresa. Jag har alltså rest i Indien, haft en guru där, jag har varit med i New Age-världen, 25 år sedan. Då säger han till mig, du, får jag be för dig? Och det var något särskilt när han sa det, så ja, det är okej. Och så ber han, och han ber så vackert, så det verkligen rör min hjärta på mig. Och så rätt upp i alltihop så säger han, du, gå till Klara kyrka, där finns Gud, det har jag själv upplevt. Och jag tänkte, ja, nu tar du allt i. Men jag blev nyfiken och två månader senare så gick jag hit, för jag tänkte jag ska försöka ta reda på vad han kan mena, för det var något särskilt när han sa det. Så kom jag in här i kyrkan och det är väldigt ljust och vackert, mycket folk. Och så börjar gudstjänsten och prästen säger där framme, ber helig ande komma och vara med. Och då upplever det som att det kommer som en våg av välsignelse som går ut över hela församlingen och den rör vid mig och det blir alldeles tyst och stilla inom mig. Och då förstår jag att här finns någonting och det ska jag ta reda på. Och jag gick i kyrkan av och till. Men så blev jag då förtidspensionerad efter ett år till. Och samma vecka som jag blev förtidspensionerad så var jag här inne i kyrkan och fick se affischen om lärjungeskolan. Och då bestämde jag där då att det där ska jag vara med på. Det där, nu ska jag höra ordentligt vad som står i Bibeln. Och jag var inte intresserad av att bli kristen egentligen, utan det var mest ett intellektuellt intresse. Och jag började där och det var jättefin, stark undervisning. Och så sen var den här sammansättningen av människor från så väldigt olika håll. Somliga hade varit inne i missbruk, prostitution. En del hade vanliga liv och jobbade som sjuksköterskor, sjukgymnaster eller någonting sånt där. Eller andra arbeten. En del var pensionärer och somliga var 18-19 år. Och jag... Ja, det var någonting i det här med den fina undervisningen och så sen gemenskapen i gruppen som gjorde att i slutet på andra terminen så kände jag så här, men jag börjar ju tro på det här. Och sen fortsatte det, jag fortsatte en termin till och två terminer. Och det befäste sig mer och mer. Och under den andra terminen så började jag också som volontär här i kyrkan. För att när fjärde terminen var slut så blev jag, upptäcktes jag att jag var sjuk. Så jag gick till läkare precis efter där och då visade sig att jag var allvarligt sjuk. Och efter 6 veckor fick jag åka in akut till sjukhuset för att jag klarade mig inte själv hemma längre då. Under den här tiden där så medan utredningen pågick och sådär så bad folk väldigt mycket för mig här i kyrkan. Arbetslaget i kyrkan bad och lärjungeskolans elever bad för mig. Människor som jag inte kände bad för mig. Och det var väldigt, väldigt starkt. Det berörde mig verkligen att människor brydde sig. Diakonen och hans fru kom upp på sjukhuset och fick ner mig i sjukhuskyrkan. Det var väldigt dåligt tillstånd då. Och de bad väldigt djupt för mig, befrielseböner. Och någonstans där så var det som någonting krampaktigt släppte i mig. Och där vände någonting inom mig och
det var som jag började kunna ta till mig att ja, jag ska nog leva ett tag till. Och jag hade liksom bestämt för nej, jag vill inte anstränga mig mer. Jag har jobbat hårt, jag har blivit utbränd, nu vet jag inte göra mer. Men den där förbönen där nere plus allt det, alla andra böner, det gjorde som om dels någonting släppte och dels så kände jag mig verkligen buren när jag låg på sjukhuset. Jag blev frisk. Och har fortsatt som volontär där nu i 16 år. Och jag håller på med, nu är det mestadels jag sköter kyrkans textilier då. Tvättar och lagar och syr nytt och så är jag med i en omsorgsgrupp där vi besöker gamla och sjuka som inte längre orkar ta sig till sjukhus, till kyrkan här då. Jag håller nästan på att säga sjukhus därför att vi brukar säga här ibland att den här kyrkan, den är sjukhus, den är sjukhus för själen.